Hallå, hallå. Jag tänker att vi tar en liten titt på hur det kan se ut när vi är klara med kursmoment 4 i webbapp. Jag har lagt ett litet hänglås här nere i botten som ju då skyddar inloggningen. Och när jag har loggat in så byts det ut då mot en liten pengalapp som står för fakturor då. Och det är bara de inloggade användarna som ska kunna komma åt det. Så vi går till logga in och sen skriver vi in en e-post. Har man ingen användare så registrerar man sig istället. Och det finns ju då ett formulär för det och vi kan då använda det på det sättet. Vi kan då gå tillbaka till login istället. Vi använder oss av en redan skapad användare. Så jag har en användare som heter efb2.se. Jag skriver ett lösenord för den. Och vi loggar in. Och då ser vi då att den här hänglåset har bytts ut mot en liten pengalapp. Så vi trycker på den. Och så ser vi de befintliga fakturorna, det vill säga de ordrarna som har satts med, eller de ordrarna som har fakturerats då. Så vi skapar en ny faktura då, klickar på knappen. Och här har vi då de ordrar som är status över då packade. Så vi kan inte välja nya här, vi vill ju att de ska vara packade innan vi kan fakturera dem. Så jag väljer Ulla Ullman och sen kör vi då. Vi har 23 april som faktureringsdatum och så skapar vi en faktura. Vi ser att den hamnar längst ner. Vi ser att totalpriset här beräknas automatiskt. Och vi ser även att förfallodatumet har beräknats automatiskt utifrån då det datumet vi satte i som fakturadatum. Och plus 30 dagar då. Och totalpriset utifrån de varor som ligger på. Så det är ett sätt som man skulle kunna gör det på. Det var kursmoment 4. Lycka till med kursmoment.